Fra Benjaminsen 5-2 och i toppdisten mot Jens och hemmabattle. Och det är en osäkerhet har vunnit alla hemmadisten. Vad är din första tanke att disten ikväll? Det är att vi spelar en serie gående disten där och en så är ganska minnegråan och vi helt fick en rymla lattande disten gående. Förra året så var stora månader och det var öst längt in i 17-lag men tittat då ett avgörande vapen kan man säga att en så utla vakten disten. Det var andra flöten. Ja, han avgjorde disten då att när det var kommer sen touch och så spänningen han förrör att så det var bra gott. Ja, det han så säger att en så tappade snacksat mot igen bättre lig kvalt. Det är väl något så du kör hålla det samt vi. Ja, i helt vi var och bättre lig jag att disten men det var lugga 5 minuter där vi sova och ta för 2 mål så att disten blir öppna åter. Men vi rör oss också åter och så hade vi fått någon grund det snärjar att det. Nu är det framvägs ser gås in i 8. Tittar 60 framför så och som skiljer 50 framför watching. Är det här en solo cupguarding till Happy alla vägen? Ja, det är inte så galet men nej, det är öle trubbel. Det är negativt rätt än och så det är trubbel det kvar vecka och så. Vi rör bara vinna under som det har kvar för och också köra den med linjen. Det är fast blivit bättre så kvar som blir det kappingarna. Det fick ju ursliten också tolja men spelet kanske kommer inte på den vägen men det är ösnen blev ordentligt gott nu. Vad är det också att det var just framstegen i alla tiden? Ja, vi visste ju att det spelet kör inte alltid men vi har valt att leverera en insats kvar för och så ska spelarna komma och det är alltid gjort jag och nu börjar spelet komma just nu och insatsen är så det är just nu. Så det blir gott.